Idag befinner vi oss i Vällingby centrum. Det är onsdagen den 2 juli år 2014. Vi ska kolla in folkvimlet under några minuter. Så kommer han förstå. Klockan är strax 12. Thank you.
Jaha, det här var några minuter från vardagslivet i Vällingby centrum. Klockan är strax 12. Det är mest pensionär ute. Idag är den 2 juli onsdag. Första onsdagen i juli månad år 2014. Och det här är huvudgatan i Vällingby centrum. Vi har ett glastak för oss. Got it.